Då ska vi se, den faktiska planeringen ska vi lägga in nu. Det som beskrivs här med rubrik, målsättning med lektionen och länk med genomgångar. Du kan lägga till hur många sådana här delar av planeringen du vill. Länk med genomgångar, sidor i boken, testa dig själv, liksom så mycket du vill. Se till bara att du skriver här uppe var första raden med beskrivning börjar. Det är kolumn 6 här som är F. Har vi 7, 8, 9 då, om vi ska ha alla de här fyra kolumnerna, skriver den nya där. Då kommer skriptet veta att den ska hämta saker eller kolla om det finns någonting i någon av de här rutorna. Finns det det så lägger den till det i kalendern när det skapas lektioner där. Om jag hade gjort det här själv, vilket jag gör, så hade jag faktiskt lagt planeringen i en egen flik. Så jag skapar en ny flik här och sen så ska vi se. Tar jag de här grejerna. Kopierar hit. Så har jag min planering på ett ställe. För jag har förmodligen, eller eftersom jag är van vid att undervisa på gymnasiet, jag har en planering för sig, matte 2b, och använder den i tre olika klasser. Så gör den på ett ställe och sen kopierar jag över till hit och till hit eller så. Men det gör du precis som du vill. Jag gör så här, det är också ett knep i Google Spreadsheet och ligger rubriken kvar där uppe. Jag bläddrar. Så sätter du rubrik på lektionen, det är det som kommer synas i kalendern sen för eleverna. Målsättningar med lektionen, så skriver du någonting efter den här lektionen ska du veta och sen saker. Här fick vi en konstig länk, det var lite otippat. Det var lite otippat. Det borde finnas något sätt att radera länk. Ja, spelar mindre roll. Länk med genomgångar, länk, länk. Sidor i boken. Kanske ingenting. Och då kan du lämna det tomt och kommer inte synas i planeringen. Det är ganska bra. Testa det själv, kanske inte behövs heller. Ja. Så fortsätt så, gör planeringar. Ett tips är att använda Alt-Enter på Windows. För då kan du skriva en rad. Alt-Enter, en rad till. Så här. Ganska skönt om du vill ha radbrytningar i planeringen. Det kanske man vill ha förr eller senare. När du klarar med det, eller då så kan du kopiera över. Nu tar jag härifrån, kopierar hit. Så, tjoff. Så har jag liksom min planering in här för just den här klassen. Vi ska se i nästa video hur man faktiskt då pushar in det här till en kalender till eleverna. Ses!